Kalle Sammons, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och i Kalle Sammons så ska vi alltså göra en video där vi kommer gå igenom de bästa mittbackarna på FIFA 22, eller de ratingen som släppts sen. För att som ni vet så har de inte släppt alla ratings på alla spelare. Men jag kommer gå igenom om man har lite mer, alltså budgetalternativ till er som kanske inte kommer ha så mycket coins i början. Och sen kommer jag gå igenom de som är kanske lite mer mid-tier, alltså de som har potential, kanske kommer kosta runt 20-30 tusen i början. Och sen kommer jag gå för de mer dyrare, där jag kommer försöka hålla till dem med mitt PlayStation-lag. Men att vi kommer försöka göra en Road to Glory på Xbox, där vi bara kommer köra Road to Glory helt enkelt. Så att jag tänker hoppa rakt in i det just nu. Så får vi se vilka mittbackar som är med i den här videon. Innan den här videon börjar dock, glöm inte att subscriba, glöm inte att tumma upp videon och skriv någonting fint där nere i kommentarerna, så tycker jag att vi hoppar rakt in i det. Okej, så den första spelaren vi kommer gå igenom här, som ni ser så är vi inne på Footbin, där jag i princip tycker att det är det bästa, alltså där jag försöker bygga lag och där jag försöker kolla spelare och sånt. Det finns även Footwiz också, men jag använder mig av Footbin, och det är på grund av att i princip så har de alltid prisen uppe. Nu har ju inte FIFA 22 släppt sen, så att som ni ser i bakgrunden så är det ju faktiskt inte några priser då. Men Tomori tycker att han är fin. De har som sagt inte släppt in gamestaten som ni ser här nere när jag scrollar ner lite här. Men han börjar med att ha 82 pace. Tycker det ser väldigt bra ut. 80 defending, 79 fysik, 57 passing, 37 skott, 65 dribbling. Och jag tror att jag gillar Tomori mest för att han har väldigt, väldigt bra pace. Han kommer hinna ikapp alla anfallare i princip. Bra fysik och bra försvar också. Vilket jag tycker att det är det man försöker ha i mittback. Sen gillar jag mittbackar som har bra passing. Och det är ju därför att han här kommer bli det budgetalternativet som kommer i förmodligen kosta minst av de här mittbackarna. Och han kommer inte riktigt kosta lika mycket som han gjort tidigare år, på grund av att då spelar han ju Chelsea. Nu spelar han för Milan. Så att kanske kommer bli lite svårare att länka. Man skulle kunna länka han med Theo Hernandez på vänsterback om man har så mycket coins i början. Då han kommer vara en av de bästa vänsterbackarna på spelet då. Men Tomori, väldigt, väldigt fin. I den här videon kommer också bara göra mittbackar, för att jag tyckte att det kändes bäst för den här videon. Så att Tomori blir mitt första alternativ för mittbackar. Okej, okay, så mitt andra alternativ för den här videon då med mittbackarna då kommer vara Nacho Fernandez från Real Madrid. Och det är just för att, som sagt, jag sa innan, bra pace, bra defending, bra fysik. Det är det man behöver för en mittback. Han har rätt mycket bättre passing än vad Tomori har. Och han spelar ju i Real Madrid. Så att han här skulle man kunna länka med en sån som Eden Militao, som ni vet. Kommer att ha ett väldigt, väldigt bra kort. Men han är väldigt hypad i början. Så jag skulle säga att Nacho Fernandez ligger lite i Militaos skugga här bakom och härjar då. Jag tycker att han har snabbheten, bra försvar, bra fysik som jag sa. Och är väldigt lätt att länka. Då du kan länka både med Alaba som också gått nu till Real Madrid. Men även med Militao då. Så att Nacho Fernandez tycker jag är ett givet val för spelare som inte kommer riktigt ha så mycket coins. Kan även lätt länka med ytterbackar också från spanska ligan. Så att ja, Nacho Fernandez blir mitt andra alternativ för den här videon. Mitt tredje alternativ för den här videon kommer bli en liten dyrare spelare, och verkligen en spelare jag tycker om IRL. Och det är Presnel Kimpembe. Och det är ju så att han ger 110% i varje match. Så att 81 pace, 83 försvar, 86 fysik. Nu börjar vi komma upp till de här lite mer högre statsen i både försvar och fysik då. Då Kimpembe är bättre både än Tomori och Fernandes i de kategorierna. Men det är ju mest för att han kommer vara rätt hypad i början. 68 passing också, vilket inte alls är dåligt. Väntar som sagt på att få in-game statsen. Men just nu tycker han ser bra ut faktiskt. 81 pace, 70 dribbling, bra försvar, bra fysik. Så ingenting att klaga på faktiskt. Jag tycker han är fin. Jag tycker också att det är väldigt lätt att para ihop honom med Marquinhos, som kommer vara i princip nästan spelets bästa guldkort som mittback då. Så att Kimpembe, ett väldigt, väldigt fint kort som jag kanske kommer försöka få råd med på min Road to Glory, måste jag väl säga. Som sagt, väldigt fint kort. Så ja, Kimpembe, tredje spelaren, kommer vara dyr dock, men inte riktigt lika dyra som toppspelarna som vi kommer ha senare i den här videon. Okej, så att den fjärde spelaren vi kommer gå igenom idag, det är faktiskt Eder Militao, som är en av de kanske mest hypade spelarna när det kommer till mittbackar på FIFA. Och det är just för att han är väldigt snabb, försvar, bra fysik. Och det är de tre attributen man kollar på efter en mittback. I det här fallet så har han kanske inte jättebra dribbling och jättebra passing, vilket jag tycker hjälper väldigt mycket när man försöker hitta uppspelen upp på innermittfältarna eller på sina ytterbackar eller yttermittfältarna. Men
I det militära har så pass bra pace och försvar och defending så att det behövs inte. Och han kan även länkas faktiskt med Nacho Fernandez som vi gick igenom med innan. Som är en väldigt, väldigt fin mittback. Och även David Alaba också. Som nu nyligen har kommit till Real Madrid. Så att det här är en spelare jag tror många kommer försöka få tag i. Och jag tror han kommer vara mid-tier också i den här kategorin där jag försöker gå igenom spelare då. Så att han kommer vara dyr, men definitivt en spelare man borde hålla ögonen på. För att det kan vara en liten hidden gem skulle jag säga. Väldigt, väldigt fint kort i det Militao inför FIFA 22. Femte spelaren vi kommer gå igenom idag, det är alltså David Alaba. Vi pratade ju faktiskt precis om Eden Militao och hans backkollega kommer komma in här. Väldigt, väldigt fint kort, David Alaba. Definitivt en spelare jag gillar och tycker om IRL också. Men det som är speciellt med Alaba kontra i princip alla de andra mittbackarna jag kommit upp i den här videon, det är att han är bra allround. Det kan komma en spelare till som kommer vara i alltså high tier kategorierna som är lika som honom. Men Alaba i det här fallet, han har 70 över allting i princip. Han har bra försvar, han har bra fysik och han har bra pace. Han har bra passningar, han har bra dribblingar och ett helt okej skott. Så att Alaba, en väldigt, väldigt fin spelare. Kan länka både med Militao och Nacho Fernandez också, om man vill det. Och det här är en spelare som jag gillat både på FIFA 20 och även FIFA 21. Tyckte jag att han har varit exceptionellt bra. Så att Alaba, ett kort som man borde hålla koll på. Kanske inte kommer vara lika dyr som de andra spelarna på grund av att han är lite kort. Men man får ju se om det kommer vara inläggsmeta eller inte på FIFA 22. Men definitivt en spelare man borde ha koll på Alaba. För att han ser väldigt, väldigt, väldigt lovande ut. Och med ett skuggkort på den här, vad vet, vem vet, man kanske kommer göra kaos med honom. Återstår att se. Okej, så då kommer vi alltså fram till Rafael Varane som faktiskt bytt klubb nu till Manchester United från Real Madrid. Och det här kortet ser väldigt, väldigt bra ut. Och varför kanske man frågar sig det? Jo, det är för att han har ett väldigt, väldigt, väldigt fint kort med bra pace, bra försvar, bra fysik. Och som jag sa innan i den här videon, det är de här tre attributen man verkligen kollar på när man kollar mittbackar. Och Varane, han är stor också. Kanske inte lika smidig som kanske Alaba som jag snackade om innan. Men han här kan man också länka nu, både med Ruben Dias om man vill. Man kan spela med han och Van Dijk om man har så mycket coins. Om man inte riktigt har så här mycket coins så tycker jag inte att man borde gå för Varane. För att en mittback kommer inte göra så jättemycket skillnad. Då skulle jag egentligen kanske gå för en Kimpembe eller en Tomori eller de här lite mer budgetspelarna som jag redan visat i den här videon. Men om man har mycket pengar i början, kanske packa någon jättebra ikon, kanske packa Ronaldo eller Messi och vill bygga ett bra lag, då tycker jag att man borde gå för Varane. För att han kommer vara stabil oavsett vad. Och som vi ser här så är faktiskt en av de få spelarna som har sina in-game stats fortfarande. Eller som har släppt in-game statsen inne. Han har 85 sprint speed, han har 79 acceleration. Han har nästan 88 i allting på defending. Vilket gör han till ett exceptionellt bra mittback på det här spelet. Så att Varane, en spelare jag kommer testa på mitt PS5. Om där kommer lägga in points då för att jag är ju som sagt professionell FIFA-spelare. Och jag behöver de bästa förutsättningarna. Så att Varane kommer ni få se på min kanal på PlayStation 5. Inte riktigt på Xbox kanske, där vi kommer köra mer Road to Glory-aktigt. Men en fin spelare Varane och definitivt en spelare jag kommer testa i början av FIFA 22. Och då kommer vi nog fram till det kortet som kanske uppgraderats mest det här året. Inte kanske ratingmässigt, men ett kort som ser fantastiskt, fantastiskt bra ut. Och det är faktiskt Marquinhos. Och jag gillar han IRL också. Jag tycker han är fantastiskt bra. Och det var faktiskt den här spelaren jag tänkte på när jag pratade lite om Alaba. Han har inte skottet, det har han inte. Men han skulle definitivt kunna spela som en CDM. För att det har han gjort lite för PSG i förra året i Champions League, om jag inte helt fel ute. Och han här och Kimpembe kommer bli ett väldigt, väldigt fint partnerskap om man vill välja att spela med de två. Annars skulle man kunna spela med Marquinhos och Varane om man vill göra en liten hybrid. Det kommer nog jag försöka göra, om jag ska vara helt ärlig, på mitt PlayStation 5-konto då i början. Men det här kortet ser jag fram emot att testa alltså. 81 pace, 89 defending, 81 fysik. Bra passningar också, vilket är 75. Vilket är decent definitivt. Och 74 dribbling, vilket jag tycker ser väldigt, väldigt bra ut. Så att det här är en lovande spelare alltså. Han här ser jag fram emot att testa som fasen. Det är också faktiskt sista mittbacken för den här videon. Så ja, Marquinhos ser jättebra ut, men kommer vara väldigt dyr i början av FIFA. Okej, så det var faktiskt allting för den här videon. Smasha en like om du tyckte om den. Glöm inte att subscriba. Vi är nästan på 46 000 subscribers. Jag kommer försöka lägga ut så mycket content jag kan nu. Nästa video kanske vi kommer göra ytterbackar. Vi kanske kommer göra innermittfältare, defensiva mittfältare, offensiva mittfältare. Skriv ner i kommentarerna vad ni vill se i nästa video. För att som sagt, jag gillar att gå igenom det här lite med stats och sånt. Jag tycker det är väldigt, väldigt intressant på de här spelarna som både nya och både har varit väldigt uppe på de andra FIFA:na som fortfarande är bra då. Så tack till dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Smasha en feedback på video om du tycker om den. Skriv något fint ner i kommentaren också. Så ses vi i nästa video. Olle Lito är faktiskt tillbaka på YouTube. Så jag tycker det är värt en like faktiskt. Ha det bra nu kompis. Och som alltid.
Hej då.